Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. I den här videon ska vi testa mer energidryck. Jag sa i min förra video att jag inte skulle testa så mycket energidryck. Det blir väldigt mycket tester av energidryck och jag skulle trappa ner på det. Men jag fick en låda förra veckan med 14 stycken olika energidrycker. Så ja, nu är vi här igen på samma ruta. Ni har säkert redan läst titeln och ni vet vad jag ska testa för energidryck. Det är jättemånga som har frågat, kan inte du testa den här energidrycken och bla bla bla. Och ja, jag fick bara tag på originalet här i Sverige och den har jag druckit förut. Jag tycker inte den är jättegod, men jag tycker det skulle vara roligt om jag fick lite mer unika smaker. Vilket jag har nu, jag har 4 stycken mer unika smaker av den här energidrycken. Så det kommer bli jättekul att testa dem, häng med. Och idag ska vi testa Battery. Jag har 4 stycken sådana här olika smaker. Och den här utvecklades och lanserades i Finland januari 1997. Så det är ganska länge sedan, men jag har bara druckit originalet typ någon gång. Minns inte hur den smakar, jag tror inte jag tyckte om den, jag vet inte. Och jag fick det här paketet skickat från Finland av en av mina tittare. Så stort tack till dig, du vet vem du är. Jävligt schysst, tusen tack. Nu ska vi gå igenom smakerna, sen bara kör vi igång. Vi har en sockerfri, vi har en lime, vi har en djungel, eller vad fan den heter. Och så har vi en black edition. Och den här burken är fan skitcool, den är liksom helt svart så här som ni ser. Jag tror att den här kommer vara jävligt god. I alla fall, vi ska testa den här först, det här är det sockerfria. Och som sagt, jag minns inte hur originalet smakar, så vi får se. Åh, okej, det här doftar ju lovande. Det doftar vanlig energidrick, Power King liksom, Red Bull. Den doftar mycket mer än vad den smakar. Den doftar väldigt mycket energidryck, den här klassiska liksom, doften. Men sen när man liksom tar en klunk, då smakar energidrycken någon sekund, sen försvinner direkt. Och nu känns det bara som att jag dricker vatten. Men den, alltså den är god. Alltså det smakar som en billig energidryck, den här ni kan köpa på liksom era lokala kiosk. Den här för 10 kronor, den här skitenergidrycken. Som alla små kids köper, sorry men vad fan. Ja, det var ganska tråkigt. Jag vet inte, original kanske är bättre. Det här är ju det sockerfria, jag vet inte om det är skillnad på smakerna där. Men det var helt okej, det smakar liksom billig energidryck, inget liksom mer med det. Jag kommer ge den här en 4 av 10. Nu ska vi testa den här, och det här med smak av lime. Och jag tror att det här kan bli jävligt gott. Det är väldigt många energidrycker som har smaken lime och citrus och lemon och allt vad det nu är, sån här jävla skitgrejer. De flesta smakar likadant, det är väl några som liksom smakar lite mer gott va. Den här doftar lite Sprite, 7-Up och Mountain Dew. Den var jävligt god, smakar mycket läsk, lite fruktsoda, lite 7-Up, lite Sprite sådär. Och för fan, den var fräsch, sommarig trots att sommaren typ är slut när den är slut. Kunde haft lite mer smak, kunde varit lite mer sting i den, den skulle varit lite mer sur tycker jag, lite mer syrlig kanske. Nu var den väldigt liksom platt, men det var ändå god limesmak och den var ganska bra faktiskt. Smakar mycket läsk, tänk inte att det är en energidryck liksom. Men den var jävligt trevlig, jag kom med den här 6 av 10, den var fräsch, det var en av de bättre lime-energidryckerna jag testade faktiskt. Så ja, 6 av 10, det är fan bra alltså. Och jag kommer säkert få frågan vart du köpt de här. Och jag får alltid den frågan vart jag köpt mina energidrycker. Och jag säger alltid vart de är ifrån. Jag gör det i början, men ni kanske inte hör eller kanske inte vill lyssna. Men de här har jag i alla fall fått, och de här är från Finland. Så jag vet inte om de finns i Sverige, jag har aldrig sett de här smakerna i Sverige, jag har bara sett originalet. Och nu ska vi testa den här, den heter Djungel. Och den här burken är fan cool, den är lite guld, det är lite färgglad sådär. Och jag tror att den här kan smaka, jag tror att den kommer smaka typ någon tropisk frukt. Eller inte, den här doftar bubbelgum, den här doftar tuggummi och lite körsbär. Lite bärig. Den var ganska god, smakar godis, körsbär, typ kanske jordgubb, jag vet inte. Vi ser vad det står. Bör ej drickas strax före sänggång. Ah, nej, nej. Förbrukningsrekommendation högst 3 burkar per dag, det är helt okej alltså. De smakar väldigt mycket när man tar första klunken, men direkt när du har svalt det där liksom, så bara försvinner allting. Det är ingen liksom eftersmak där. Vilket är tråkigt, det ska ju smaka liksom, man vill känna vad man har druckit. Men den här var god, påminner väldigt mycket om Hubba Bubba och typ nästan lite hallonsoda, nästan, jag vet inte, det är någon sån här konstig smak. Jag kan inte riktigt sätta finger på det så att säga. Men den har en bra karaktär och apropå det så kan ni köpa mina karaktär t-shirt där. Allt står i beskrivningen, pris, allting, det är bara ner och kolla. Ifall ni vill köpa en helt egen karaktär t-shirt. Kommer det här med komma bilda Väsby klistermärken inom kort, så håll utkik efter det. Men den här var god, kunde smaka lite mer, jag kom med den här 5 av 10, det var en helt okej energidryck. Smaka mer alltså, det är väldigt många energidrycker som liksom doftar mycket, men de smakar inte ett skit liksom. Vilket är väldigt tråkigt, den här doftar inte jättemycket, men den smakar inte heller jättemycket liksom. Men den var bra, 5 av 10. Och nu ska vi testa den här, Black Edition. Den här burken är jävligt cool, den är mattsvart. Den ser fan jävligt härlig ut. Jag vet inte vad den här kommer smaka. Den kanske liksom smakar som original, bara att det är liksom en annan färg på burken. För jag tror originalburken, den är svart med guldig text. Den doftar som den första vi testade, den sockerfria. Så jag tror att det här kommer vara en original typ. Kan det mycket väl vara. Den här påminner lite om Monster Gronk. Lite sur faktiskt. Eller lite så här. Den
Den smakar lite som en energidryck som heter Blue, som jag testade där för typ 2 månader sedan. Det smakar billigt liksom, lite sur, smakar lite energidryck, den försöker vara någonting men den lyckas inte liksom. Burken i sig är ju bättre än smaken. Smaken var väldigt trist faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig. Det här är någonting jag skulle kunna köpa liksom, jag föredrar Monster som sagt. Men den här var helt okej, smakar vanlig energidryck. Den första var lite bättre när det kom till smak och sådär. Men burken i sig jättefin. Jag kommer nog ge den här 5 av 10. Inget liksom som sticker ut i mängden. Det var en vanlig energidryck. Tjena hä. Den bästa enligt mig var den med smak av lime. Den var fräsch. Den var väldigt god faktiskt. Smakar mycket läsk och det är trevligt. Så det här var mitt lilla test av batterienergidryck. Det är ju jättemånga som har frågat, kan inte du testa den? Och nu har jag gjort det. Det finns säkert fler smaker där ute. Jag har ingen aning. Jag har inte så bra koll på den här drycken. Jag kommer testa originalet också, se hur den smakar. Den kommer säkert smaka som den här Black Edition tror jag. Jag har ingen aning. Men om det finns fler smaker där ute så ska jag försöka få tag på dem. Och då kommer jag testa dem självklart. Så vill ni att jag ska testa någon speciell energidryck, skriv det. Jag ska försöka få tag på lite mer unika monstersorter. Det var väldigt länge sedan jag testade monster. Och jag ska försöka få tag på så jävla mycket monster. Det finns massor av monster som webbhallen brukar sälja. Men de har dem aldrig liksom inne. Så fort de har dem liksom på lager, då ska jag köpa dem. Och då jävlar blir ett stort monster energidryckstest. Och det kommer bli så jävla bra. Men i alla fall, jag hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tummet upp där klippet. Släng mig en kommentar. Prenumerera om till det när jag gör det. Syns vi i nästa video. Mitt namn är Ludvig. Vill ha världsbygd. Tjena, hej, läget. Nice. Hashtag lökarm.